God morgon allesammen, kalimera! Jag hoppas att alla där kära mår bra och ni tar det lugnt och försiktigt med denna speciella perioden vi går igenom nu. Här kommer Kypros sista nytt. Jag ska starta med den sista gruppen vi hade här på Kypros. Och vi var i Paphos. Det var en grupp av norrmän som trängde, behövde och åka hem och rejsa hem en uka tidigare. Det var lite speciellt med denna coronavirus-status, information som kom och gick. Icke alla visste vad, om det var seriöst eller icke. Det var några som ville stanna, några som ville hem. Så på slutet alla rejste hem en uka för. Och detta har med säkerhet att göra och för att vara säker att det fanns fly får man att rejsa hem. Nu alla gästerna är tillbaka och vi är också hemma. Själv jag har varit självisolerad för de sista 2,5 nästan 3 veckor sedan jag kom tillbaka ifrån Paphos. Icke på grund av att jag var sjuk, men på grund av att jag vill vara säker och jag har ingen coronavirus smitte. Så jag ska inte ge detta vidare till andra människor, mest på de äldre. Så för de sista 3 veckor jag har inte varit hos min mor och gå in på hennes hus och se på henne nere och vara nere henne. Men jag kör med min bil och levererar saker på vinduet. Hon har vinduet stängt. Vi bara, hallå! Och sen vi snackar lite med en avstånd av 4-5 meter och då kör jag vidare. Så när hon vill ha något mat eller matvaror levererat till henne, det kommer de ansatte efter lokala supermarket leverera på verandan. Hon lämnar pengarna på verandan, men de får inte komma i på huset hennes. För det, vi har fått information om den coronavirus skadar mest de äldre människor. Så, vad är det med den sista information här på Kypros? Vi har varit på lockdown. Alla affärer, butiker, shoppingcentrar är stängt. Bedrifterna som har mer ansatte har slutat arbeta. Och de kommunala bedrifterna, kommunala servicer driver med ansatte in på sin bedrift men kunderna må inte gå i. Bankerna opererar också men de har ett skilt utanför och säger så mer personer varje gång. Så för vi måste ha en avstånd mellan 2 meter med varandra. Så bankerna har öppet så vi må gå och göra vad vi tränger att göra. Men de anbefaller till oss att bruka den av bankautomat eller elektronisk service. Supermarkets har öppet. Bakerier har öppet. Apoteker. Och bensinstationer naturligtvis. Så dessa är de enda ställena som är öppet. Och matställena, medicinställena och bränsleställena. Så vi har inga affärer som är öppet. Så vi må inte gå och spendera lite. Och detta är problem för mig. Och för många andra. Så vi bara köper mat och vi sitter hem. Så för de första uka vi har fått en sån information statement som är information statement B och det startade att man måste fylla i den med sitt namn, ID-kort och tiden man ska gå ut och vad ska du gå och göra? Ska du till föräldrarna dina? Ska du till bensinstation? Ska du bara gå för en tur? Ska du ta din hund för en tur? Ska du till läge? Ska du till staden? Ska du på banken? Ska du, ska du, ska du? Och det måste du kryssa och bära detta med dig med din egen ID-kort. Nu vi har SMS-service. Vi skickar en SMS för vi lämnar huset och vi väljer ett av dessa numren och vi skriver också våran postkoden och också våran legitimationsnummer så vi får ett okej ifrån statens service. Då måste vi gå ut. Annars om du har inte fått denna SMS då får du böte när polisen signalerar och vill kontrollera dig. De äldre som har ingen kanske vissheten hur ska man göra denna SMS-system må ha med sig detta blad igen. Men vi som är under 65 måste gå elektroniskt med SMS.
Man må gå ut bara en gång per dag. Till exempel, jag har varit på en tur för en halvtimme. Den enda gången jag kan gå på samma dag är bara om jag har äldre jag vill ta hand av. Annars jag sitter igen. Och mellan klockan 21 till 06 nästa morgon, alla måste vara hem. Ingen rejse, ingen körning, ingenting. Det är som en curfew. På grund att vi har många som blev sjuka med smitten med denna virus. Vi har totalt 396 tills nu. Och klockan är 9:05 på morgonen. Och vi har ni som är inte med oss längre. Så de sista tips vi har fått ifrån staten är: ska vi gå ute och där ska vi vara och finns andra människor, bruk en mask. Mask måste man bruka. De anbefaller, men det är någonting som man gör totalt. Och vi har slut på masker, dessa som apoteker säljer. Men nu butiker startar att sälja masker som är gjort av textil. Så mina fina grannar därifrån som bor bakom mig gav mig 2 klädgjorda masker som jag kan bruka. Och när jag kommer hem, jag vaskar. När jag går ut för en tur eller ska gå till affärer eller på banken och jag kommer tillbaka, jag vaskar alla mina kläder. Och sen jag torkar dem och sen ska de ta kläderna i. Skorna ska vara ute. Jag sprutar dessa skorna med antiseptisk, Dettol, vi brukar med Dettol, så de har ingen bakterie eller virus på sig. För denna virusen är ut i luften. Detta är den sista nytt. Någonting positivt är att vi sitter hemma och vi ringer varandra med videochat. Vi gör morgon videofrukost, vi gör videolunch med våra bekanta och vänner. Eller vi gör videomiddag med varandra. Så jag läser, jag övar lite mer med min norska språk. Jag målar lite grann, jag lyssnar till musik, jag läser mina böcker och jag tar det lugnt. Så den enda ting vi gör är att vara hemma. För det var många som blev sjuka för de ville ha party med sina föräldrar, party med sina kusiner. Och när du har en samling av 25-30 personer, det är inte så bra. Så någonting annat som finns här på Kypros idag är att... Ja, det är många smitter som är sjuka i Paphos. Och i Larnaca. Så politiken nu gör en direkt check till människor som bor där. Så de måste se varför har oss så många där. Ja, alla skolor har stängt. Alla universiteter har stängt. Grundskolor, gymnasier och vidaregående driver med online studering. Så eleverna får e-mail med sina studier. Så de måste sitta och göra jämt. Och en ting jag vill snacka om är att de äldre folks hem som sitter, eller de sitter hemma och lyssnar bara på tv. Och de är skrämt för tvn hela dagen bara förtäller och repeterar coronavirus och många som dog. Så man är skrämt och rädd och vill inte lämna sitt hem. Så vi ringer dem. Jag har också en, ni förstår vem detta är. Och jag snackar, vi tullar lite grann och när de tänker inte på den så blir det bättre. Men min mor har sitt egen system. 10 minuter av nytt och resten är Pink Panther, The Love Boat och Little House on the Prairie. Och resten är bara tv-vanliga programmer. Hon hälsar alla där. Jag hälsar alla där. Här är från Kypros sista nytt. Jag önskar till alla där en god helg och en god påsk. Ha det!